Tack för en fantastisk sång. Hörrni, den där sången skulle man ju faktiskt kunna säga är precis vad rubriken är för den här söndagen. Jag vet inte om du har sett rubriken. Ensam är inte stark, bara ensam. Den här sången handlar ju om att faktiskt jag vill inte vara ensam. I torsdags så träffar jag två fantastiska människor. Melker snart 3 år och Filippa 4 år. Och efter att få vara med dem en stund så hände det någonting i mig. När jag hade fått sjunga lite med dem och leka lite och faktiskt hoppa på studsmattan tillsammans med dem, trodde det ej. Så någonting kände jag när jag gick hem. Det kändes som att jag hade fått mer liv i mig. Alltså bara av att möta två härliga människor så hände någonting i mig. Kanske du känner igen det där. Hur det är ibland när man träffar någon så man får någonting. Det är precis som att någonting rör sig från dem till mig. Eller någonting händer i mötet. Sen var det så att den här veckan träffade jag också en människa som formligen, så kände jag det, drog all kraft ur mig. Anar att du också känner igen det där. Ibland möter man ju det också. Människor som liksom tar all min energi, tar all min kraft. Och det där förvånar mig lite grann. Vad har de med mitt liv att göra egentligen? Är inte jag här och de är där? Eller nu vart väl jag där och de där i och för sig. Nej, det verkar ju som att vi är djupare sammankopplade på något sätt. Alltså, vi kan både få liv av varann i ett möte. Men det är också så att ibland så dras på något sätt energin och livet ur mig. Det där tycker jag är lite fascinerande. Kan det vara så till och med att det är tänkt att det faktiskt ska få vara så här? Ibland så får jag ge vidare och ibland får jag ta emot. Jag tror nämligen att det är någonting djupare i människan. Gång på gång så hör vi att, egentligen är det en konstig formulering kan jag tycka, men att ensamheten växer. Det är en konstig formulering egentligen. Men man säger det att ensamheten, det är någonting som växer inte minst i vår stad. Utan i hela Sverige. Men Stockholm säger man, det finns oerhört många ensamma människor. Jag såg i tidningen Dagen så skrev man i slutet av april flera artiklar kring det här. Och man skrev en stor fet rubrik där det stod ensamhet, den största folksjukdomen. Man kallar det så därför att det får såna effekter. Ensamhet som på något sätt tar över en människa. En oerhörd påverkan. Och egentligen är det kanske så att vi skapar ännu mera möjligheter för ensamheten att växa. Har du tänkt på det? Kanske till och med du är en del av det. Både för dig själv men för andra också. För jag tror att vi hör ihop. Vi skapar förutsättningar för ensamheten att växa. Inte minst med att vi inte, som i den här sången säger, jag vill inte vara ensam, utan säger, ja men det där är jag all by myself. Jag fixar det själv. Mycket av det där håller vi ju på med. Att jag kan själv och den som ensam är stark, säger man. Är det så verkligen? Är det så att vi är bara lurade och så är vi med och gör någonting att det får växa en ensamhet som faktiskt inte är bra för någon människa, för det är inte tänkt så för oss. Ibland är det ju så att man blandar ihop integritet med vad det egentligen handlar om. För man säger att integritet, det är när man är ensam och på något sätt håller människor på distans. Så är det inte alls. Integritet betyder ju att jag är den samma personen i alla sammanhang där jag finns. Alltså jag förändras inte för att jag går in i den ena eller andra dörren. Det är integritet. Integritet är inte
inte att man distanserar sig, utan det är att skapa ensamhet. Kanske både hos sig själv och hos andra. Nu ska jag berätta om en... Det är ju så här att de här veckorna så har vi ett huvudtema för de här gudstjänsterna som heter Vem följer du? Och så har vi lite olika vinklingar på det där. Att följa någon, det får ju konsekvenser, för att alltså man får ju en riktning. Om jag följer någon så händer ju något. Jag alltså tittar inte bara på, utan jag har valt att följa. Det är någonting som ger effekter i mitt liv. Och så har vi valt att säga så här, vem följer du? Vad är det för effekter som du har i ditt liv? Och så idag tänkte jag titta lite grann på det där. Vem följer du? Vad får effekter då det gäller här med ensamhet? Jag kan ju ana att du ganska snart förstår att vi är ute efter det här med att det handlar om Jesus. För allt det vi säger och gör kretsar kring Jesus. Jag vet inte om du har hört den där berättelsen från söndagsskolan. Då man ställde frågan så här. Vad är det för någonting som är brunt och litet och lurvigt att ha svans och hoppa mellan träden? Då är det en barn som räcker upp handen och säger. Ja, jag skulle egentligen svara ekorr, men eftersom det är du så säger jag det är Jesus. För Jesus han var svar på alla frågor. Så kan det ju vara. Men det kan vara lika bra att du vet. Alltså, jag är ju ute efter att se, vad säger Jesus om allt det här? Om det här med gemenskap och vad är det för grundvärderingar? Och vad kan man hitta hos honom? Jag såg några filmklipp. En kille som heter Tom Shadyac. Han är en välkänd filmskapare. Han har gjort Bruce den allsmäktige. Flera komedier har han gjort. Ace Ventura-filmerna och allt det där. Den här killen han berättar om hur han fick väldigt stora framgångar. Tjänar massor med pengar. Och han tänkte nu blir jag bara lyckligare och lyckligare. En dag när han hade köpt en jättevilla i Beverly Hills. Man får se när han går där i huset och det är ingen liten stuga om jag säger så. Han går där i de här haven av rum och så tänker han, är det det här? Är det det här som betyder någonting? Inte blir jag lyckligare för allt jag köper? Och han börjar känna sig mer och mer ensam. För det var andra saker som gick sönder. Relationer gick sönder för att det var andra prioriteringar i livet och så. Så småningom är han med om en olycka, en cykelolycka. Det låter ju banalt, men det blev väldiga konsekvenser av den här olyckan. Och han börjar tänka, jag måste se, vad är det som händer? Och så har han gjort en film som heter I Am. Han ställde sig en fråga och så reste han runt i världen med den här frågeställningen. What's wrong with our world? And what can we do about it? Vad är det som är fel på våran värld? Och vad kan vi göra åt det? Ganska bra frågeställning kan jag tycka. Han ställde den frågan till olika vetenskapsmän och vetenskapskvinnor. Andra kloka människor. Han reste runt världen. Och det man kom fram till tillsammans som visar sig i det här, det är att problemet i våran värld, det är inte pengar, det är inte politiken i grunden, det är inte mattillgången, det är inte naturresurserna, utan det är ensamheten. Det är oförståelsen av, eller att vi ignorerar, att vi hör ihop. Hela mänskligheten. Jag tycker det där var ganska intressant. Det är alltså något djupare. Att vi antingen struntar i eller inte förstår. Att det är det som är grejen. Att vi hör ihop. Att vi behöver varann. Att vi faktiskt påverkar varann. Mitt liv
och ditt liv, allas liv, påverkar. Och det som händer på andra sidan jordklotet påverkar oss. Och det betyder att vi inte skulle kunna tänka egoistiskt längre. Jag tycker det här var spännande. Det här kom man fram till och vetenskapen sa så här. Ja, vetenskapen är vetenskap, men snart kommer man kanske börja förstå att det är det här det handlar om. Det här är grundproblemet. Får vi lösning på det, då kommer allt det andra att läggas till rätta. Alltså ensamheten. När vi på något sätt skjuter människor ifrån varandra, ifrån oss. Det är det stora problemet. Desmond Tutu, ärkebiskopen i Sydafrika, hade också fått svara på de här frågorna. Och han sa så här: människan är inte oberoende av varann. Tvärtom. Vi är beroende av varann. Alltså, släng från det ena hörnet till det andra. Inte någon mellanväg. Vi är inte oberoende, vi är beroende. Vi hör ihop. Vi står till och med fullständigt beroende av varann. Och enligt Desmond Tutu är det det, att vi står i fullständigt beroende av varann, som faktiskt definierar oss som människor eller som levande varelser överhuvudtaget. Han sa så här: we are because we belong. Alltså, vi finns för att vi hör till. Alltså, värdet ligger där. Vi hör till. Det är det innersta. Vi hör ihop. Det är där grunden finns för varje människa. Och jag skulle vilja säga att det här visades också i den här filmen, att djupast inne så har människan, ja faktiskt hela skapelsen, så har Gud lagt ner något instinktivt att vi vill skydda varann. Alltså, det finns i oss att vi vill skydda, att vi vill stötta, att vi vill bry oss om. Det är inte bara det starka som överlever, utan vi har något i oss att vi vill bry oss om. Och där säger man att Darwin, han har inte alls menat att djuren och naturen alltid utsorterar det svaga och låter det starka vinna. Utan han ville påvisa att det finns något. När vi går ihop, då kan vi förändra saker. Förra midsommarafton så satt jag i en stol vid Ångermanälven, precis vid kanten, och solade. Och tyckte det var underbart. Och så plötsligt började det vara ett fasligt liv. Jag blev faktiskt irriterad på fåglarna, för de levde om så jättemycket. Och det började lite smått med lite små fåglar, men så kom alla måsar och jag tänkte, nej, jag skulle ha lugn och ro. Och det blev bara mer och mer liv. Och jag tänkte, vad är det som händer? Så jag gick och ställde mig bredvid stugan och tittade. Och jag ser bara en massa fåglar som dras till ett träd. Jag tänkte, ja, de har väl någon krig där. Och så gick jag och satte mig igen. Men det bara fortsatte. Och då gick jag till andra sidan och ser att i tallen utanför våran stuga så sitter en kungsörn. Det var liksom bara, huh. Och det som hände, det var att alla fåglar, oavsett sort, det var de minsta små, och så var det måsar och så var det alla möjliga sorter. Allihop gick tillsammans och skyddade varann för att få bort den här kungsörnen. Och jag bara stod och var helt fascinerad. Jag har aldrig sett något liknande. Och tro det eller ej, men den där kungsörnen flaxade iväg och satte sig nästa dunge, och hela horden av fåglar efter. De gav sig inte förrän hade gett sig iväg längre bort. Det finns någonting inbyggt. Att vi vill skydda. Att vi vill bry oss om varann. Jag tror att Gud, han har lagt det i
hela skapelsen. Niklas läste ett bibelord och sa att man på något sätt kan höra ord som inte sägs i skapelsen. Och jag tror att Gud har lagt ner massor med kunskap och vishet i sin skapelse. Och där ligger Guds eget väsen. Att höra ihop, att bry sig om, att vara rädd om. Det är inte ensamheten som finns där. Så tänker jag. Problemet kan ju man också säga det att det som har växt fram och som premieras idag då det gäller oss människor, det är ju kanske inte det här med att ta hand om varandra som premieras mest, utan egentligen, tänk efter bara, alla de här tävlingarna vi har, bara den som vinner, bara den som är bäst, bara det. Alltså någonstans så har vi skapat en miljö där vi premierar precis det där som är motsatsen till det vi egentligen har i oss. Kanske vi skulle tänka till på vad det är som är allra viktigast. Och då kommer min fråga. Hur tänker du? Vad är det som avgör dina val i livet? I sättet att möta livet i allt du har runt omkring dig. Vem följer du egentligen? Bibeln talar väldigt tydligt om att ingen människa lever för sig själv. Om den här killen Tom hade velat så hade han ganska snabbt kunnat komma fram till precis samma sak som de här vetenskapsmännen och de kloka människorna kom fram till. Genom bara att läsa Bibeln. Alla hör ihop. Alla hör ihop. Och vi är beroende av varann. Bibeln startar med berättelsen om Adam och Eva. Och så berättas det där om att de gör det de inte ska göra. Och så kommer synden in i världen. Sen följer hela berättelsen i Bibeln. Och så berättas det om i Korinterbrevet menar jag. Där berättas det om, då säger det så här att genom en människa så kom synden in i världen. Egentligen är det ju konstigt. Jag fick en fråga förra veckan av en som sa, men hur kan det vara så? Därför att vi hör ihop. Alltså det hände någonting, något gick sönder och det fick konsekvenser som rör en hel mänsklighet och faktiskt en hel skapelse. Men så står det i första Korinterbrevet, på samma sätt som synden kom in genom en så är också allt upprättat genom en. Och vi är lika involverade som människor i det. Det Jesus Kristus gjorde, han gav sitt liv för varje människa. Och vet du, precis på samma sätt så är det genom en så är alla berörda. Därför att vi hör ihop. Och det här är det största som har hänt. Och vet du vad jag skulle vilja säga? När Jesus gav sitt liv för varje människa så finns det, jag skulle vilja säga det, ensamheten bröts. Ensamheten bröts. Sen ser vi konsekvenser av den fortfarande. Självklart, och du kan sitta här idag och uppleva en stor ensamhet. Men det Jesus gjorde, det var att han bröt sönder ensamheten. Det finns en möjlighet till gemenskap på ett nytt sätt. Och det gäller alla för att vi hör ihop. Det här är det största av allt. Och det kan föra oss tillbaka till det som är tänkt för hela skapelsen. Gemenskap, samhörighet. Det finns en del uppmaningar i Bibeln för dig. Om du säger så här, ja, men jag vill följa Jesus. Jag vill ha den riktningen i mitt liv.
Jag vill lära känna honom mer. Det var ju några som under Jesu tid på jorden fick lära känna honom lite mer. Det var lärjungarna. De var tillsammans med honom varenda dag i 3 år. Och vi brukar prata lite grann ibland om lärjungaskap. Och det betyder att jag väljer att gå med Jesus. Och på något sätt präglas av honom. Ni vet det här med lärling. Man går med någon och så får man lära sig. Det är samma tanke. Och så är det också. När jag har tagit emot Jesus i mitt liv så bestämmer jag för att jag vill gå med honom. Och då får jag också växa. Och då finns det några uppmaningar som han säger. Det här gäller när man följer mig. Och en sak, det är ifrån Galaterbrevet 6:2. Det är egentligen ett uppdrag. När han säger åt oss: bär varandras bördor, så uppfyller ni Kristi lag. Alltså, det är inget snack. Vi hör ihop. Och vill du följa Jesus så handlar det om att du inte distanserar dig, utan du faktiskt ställer dig bredvid och säger: nu går vi tillsammans. Jag gör det själv. Nej, vi gör det tillsammans. Det är vad Jesus säger till den som vill följa. Gör det. Bär varandras bördor. Det är så ni gör vad jag har tänkt. Eller som man säger i Johannes, det 15:12. Det är det enda bud Jesus ger. Mitt bud är detta: att ni ska älska varann så som jag har älskat er. Det är också samma sak. Vill du gå med mig? Ja, men då är uppdraget att du ska älska. Och när Jesus säger det så är det ju inte att han säger: Lena, du ska känna. Utan han säger något annat. När jag har vigslar så brukar jag ibland prata om vad kärlek är för något. Och att älska, det är att sätta någon annan före sig själv. Då blir det plötsligt lite svårare. Men det är det han säger. Mitt bud är det här: att du ska sätta andra före dig själv. Samtidigt som han också i ett annat sammanhang säger att vi ska älska Gud, vår nästa och oss själva. Så det är ju inte så att han säger att vi ska utplåna oss. Det är en viktig del i det hela. Men han säger: ni ska älska. Det är det enda bud jag har. Vi hör ihop. Och vill du följa Jesus så handlar det om det. Att se människor omkring, inte distansera, utan leva tillsammans. Ensam är inte stark. Vi behöver varann. Sen tycker jag det är stort det här med Gud. När han säger så här: ni hör ihop. Vi är en enhet. Så blandar han ju in sig själv också. Det är ju inte så att Gud heller distanserar sig. Utan han vill inget annat än att vara nära. Han vill gemenskap, och det var ju därför han gav sitt liv. Därför att vi skulle få leva i gemenskap med honom. Och så säger han så här: om du vill veta vem jag är. Om du vill veta mer vem jag är. Jag tror när jag skulle säga: ja, men då ska du sätta det här och bara lyssna på mig. Men han säger någonting mer. Vill du veta mer vem jag är? Han talar om i Efesebrevet så här: stå fasta och var stadigt rotade i honom, så att ni tillsammans med alla de heliga förmår fatta bredden och längden och höjden och djupet och lära känna Kristi kärlek som är väldigare än all kunskap, till hela Guds fullhet uppfyller er. Det han säger är: vill du veta vem jag är, då måste du relatera till andra människor. Till och med det säger han. Det är precis som att han säger att, ja, men du förstår att vill du vara med mig, då måste du vara med andra också. För vi hör ihop. Jag tycker det är fantastiskt av Gud. Du kan aldrig lära känna Gud utan
att göra det tillsammans med oss andra. Bjud in. Vi behöver varann. Och då skulle jag vilja säga det. Det kan vara bra att säga till dig som kanske nyss har tagit emot Jesus i ditt liv. Vet du att tron, den är personlig. Visst, den är din. Men den är inte privat. En tro som blir så instängd så att den är bara privat, den får inte livsutrymme. Tron är till för att dela med andra. Både berätta för andra att jag tror, men också för att få veta mer vem Gud är. Det är ju därför vi är här idag. Tron kan aldrig vara privat. Personlig. Men den måste delas med andra, för vi behöver varann. Det finns flera bilder av i Bibeln som talar om att vi hör ihop och att på något sätt påverka varandras liv. En bild är fantastisk och det är bilden om kroppen. Och jag skulle ju bara kunna tala om min kropp och tala om att när jag har ont i min axel då påverkas det här och då måste jag kompensera. Ja, men ni vet allt det där. Men det finns en bra berättelse om det här i Bibeln. Så jag läser den för dig. Och antingen följer du med på texten på skärmarna eller så bara blundar du lite grann och lyssnar och tänker. Tänker på att det här handlar om oss människor. Så här står det i första Korinterbrevet. Kroppen, den består inte av en enda del, utan av många. Om foten säger, jag är ingen hand, jag hör inte till kroppen, så hör den lika fullt till kroppen. Och om örat säger, jag är inget öga, jag hör inte till kroppen, så hör det lika fullt till kroppen. Om hela kroppen var öga, vad blev det då av hörseln? Om allt var hörsel, vad blev det då av luktsinnet? Men nu har Gud gett varje enskild del just den plats i kroppen som han ville. Om allt sammans var en enda kroppsdel, vad blev det då av kroppen? Nu är det emellertid många delar, men en enda kropp. Ögat kan inte säga till handen, jag behöver dig inte. Och inte heller huvudet till fötterna, jag behöver er inte. Tvärtom. Också de delar av kroppen som verkar svagast är nödvändiga. Och de delar av kroppen som vi inte tycker är fina, de gör vi så mycket finare. Och de delar vi skäms för omger vi med så mycket större anständighet. Något som de anständiga delarna inte behöver. Men när Gud satte samman kroppen lät han de ringande delarna bli särskilt ärade för att de inte skulle uppstå splittring inom kroppen. Och för att alla delarna skulle visa varann samma omsorg. Lider en kroppsdel så lider också de andra. Blir en del hedrad så gläder sig också alla de andra. Jag tycker det här är en suverän bild på hur vi hör ihop. Hur vi är beroende och hur vi plötsligt bara på det här sättet kan vara en helhet. När vi är beroende. Ensam är inte stark, bara ensam. Det är tillsammans vi kan både leva på ett mycket rikare sätt och också leva ut. Jag ska snabbt försöka sammanfatta lite grann. Du ska komma ihåg att du påverkar andra med ditt liv. Alla av oss. Oavsett hur du tänker så gör du det. Och du påverkas av andra. Precis som jag sa om Filippa och Melker. De påverkade mitt liv. Och jag vet att på samma sätt så kan det få vara för mig. Viktigt att tänka. Hur påverkar jag? Och så skulle jag säga så här. Smaka på den här. Du hör ihop. Med Gud. Jag säger det en gång till. Du hör ihop med Gud. Han vill
Den där gemenskapen där han vill påverka ditt liv. Där han vill ge liv. Du hör ihop med Gud. Och du hör ihop med andra människor. Och det är först där du blir den du är tänkt att vara. Inte i distansen, utan i närvaron. Där kan du växa, både som människa och i din tro. Och då tänker jag, det är inte underligt att ensamhet är så svårt. Den som drabbas av ensamhet, och naturligtvis får vi smaka på den på olika sätt. Därför vi inte tänkta att vara ensamma. Men jag tror att vi måste börja jobba för en miljö där ensamheten bryts och inte tar makten över en människa. Och Jesus Kristus, det han gjorde, så är ensamheten bruten. Du som sitter här och känner att du är ensam. Jag kan ju inte komma med de snabba lösningarna så här åt dig. Men jag vill säga att innerst inne, när du har tagit emot Jesus Kristus, så är du inte ensam. För vet ni, det sista han sa till lärjungarna, det var: jag är med er alla dagar. Och det gäller dig också. I Jesus Kristus är ensamheten bruten. Sen finns det de här relationerna mellan oss som vi måste jobba med så att ensamheten inte ska ta över ditt liv. Jag i alla fall, jag tror att det är fler än jag som sitter här. Jag tror att vi måste lära oss att vara mer beroende av varann. Och våga det. Det är bara 2 år sedan jag gifte mig. Jag har alltså levt ensam länge. Och jag kan bara säga att det inte är enkelt. Jag är ju van att vara ensam. Det är jättesvårt och plötsligt att våga vara beroende av någon annan. Men det är ju bara där någonting händer. När man vågar på något sätt överlämna sig till någon annan. Jag tror att vi behöver det. Jag skulle vilja utmana dig. Du som har sagt, jag vill följa Jesus. Eller du som kanske tar ett sådant beslut idag. Jag utmanar dig. Våga vara lite mer beroende. Både av Gud och människor. För du kommer att växa som människa. För att få vara med i en helhet. Så skulle jag bara vilja avsluta med att säga det. Församlingen. Den där bilden om kroppen, det är en bild på församlingen som finns i Bibeln. Och jag vet, ibland kommer vi verkligen till korta och människor känner sig väldigt ensamma också här. Men tänk om vi kunde vara med och påverka både i den här miljön så att det ser lite annorlunda ut. Där det inte är tävlingen som driver oss. Inte för att man är bäst man får vara med. Utan just för att man är människa. Och får tillhöra. Och höra till. Både Jesus och en gemenskap. Då vet jag att det kommer påverka den här miljön. Men det kommer påverka också i hela vår stad. För vi hör ihop. Utmaningen, våga följa Jesus och det han säger. Vi ber en bön tillsammans innan vi får lyssna på en sång. Jesus Kristus, först av allt så skulle jag bara vilja säga tack för att du gav ditt liv. Och att det faktiskt har fått effekt på alla människor. För när du gav ditt liv så gjorde du det en gång för alla. Och därför kan jag stå här idag och säga att ensamheten är bruten. Därför att du, Jesus Kristus, är den som har lovat att vara med alla dagar till tidens slut. Tack för att du också vill ge oss kraft att vara beroende av varann. Att våga ge varann förtroenden. Och tack Herre för att vi tillsammans också kan förstå mer och mer vem du är.
Herre, du som känner våra hjärtan, ta hand om oss. Och så vill jag be för den som känner sig extra ensam idag. Gud, jag skulle önska att den får känna närvaron av dig. Men också att vi tillsammans skulle kunna bryta det som inte alls är tänkt för människan. Utan hitta en väg till gemenskap och tillhörighet. I Jesu namn. Amen.